coming, he's coming, he's coming, he's coming. Han är skit han I huvudet. Det kommer två stick upp. Two of them upstairs. Down to one friendly. Kommer det muligens en till bak där? Jag tror jag såg allt. Resume securing the container once the threat is neutralized. Secure the biohazard container. Nice! Åh, oh, fy faen for en clutch. Det var fire, da. Digger de der, det får hjertet mitt å banke.